kolla runt lite på våningarna. Mm. Kör uppåt. Fjärde våningen. This elevator will easily be made scenic. They aren't. Kvarteret Igor. Första våningen. Ja, det är säkert fler parkeringshissar där ute. Andra våningen. Hej då. Vad ska synas då? Jag kommer ju nu kolla ut och få parkeringen lite grann. Okej, okay, jag kommer väl efter då. Kom då. Hej. Aj, aj, aj. Fjärde våningen. Here it goes and that's it.